Hej på er och välkomna till en video som ni har, eller många vet jag, har väntat på. Och en video som jag har haft sån ångest över. Idag ska vi julpynta mina 20 kvadratmeter. Varför har jag ångest? Jo, 20 kvadratmeter är ju inte så mycket. Och sen jag flyttade hemifrån så har ju min stil blivit liksom färgglad på ett annat sätt. Så att jag känner typ, jag vet inte hur jag ska få julpynt ihop med min stil. Förstår ni vad jag menar? Jag har varit hemma hos mamma och hämtat massa julpynt som jag tror kommer passa bra in här, som passar med stilen. Jag har inte köpt något nytt julpynt direkt, förutom ett doftljus och en julgran egentligen. För att jag tänker att jag har så himla mycket fina granar och så vidare som jag tror passar väldigt bra in. Det är min plan. Så här. Min tanke är att du ska gå till köket, hälla upp en kopp te eller kopp kaffe eller något annat gott. Varm choklad. Jag vet inte. Lite julkänsla. Kanske slänga fram en lussebulle eller två. Och så har vi julmys tillsammans. Vi ska pynta lite. Jag kommer köra lite hudvård och lite sånt. Och bara ha en riktigt härlig stund helt enkelt tillsammans. För jag är ju ganska van med att julpynta med familjen. Men jag bor ju inte hemma längre. Så det känns typ lite ensamt och jag har inte känt mig så taggad på att julpynta för att det är bara jag typ som kommer se det. Därför tänker jag att ni får jättegärna vara mitt sällskap så kan jag vara ert. Jag börjar med att slänga mig i duschen för att jag har varit på spa idag. Trott eller ej, jag började dagen med spa. Så att jag skulle behöva tvätta håret och bara göra mig lite fräsch. Duschad och klar, det ser ut som att jag inte har någonting på mig här men jag har handduk hörni. Jag körde lite self-care i duschen här nu och skrubbade kroppen med den här. Det här är Coco Colada heter den från Tree Hut. Det är en sockerskrubb för kroppen. Och alltså det här luktar som en, tänk er en tropisk drink. Den här doftar fräscht. Så att den här också, hur skönt det känns på kroppen efteråt. Här är ett stort tips. Och nu innan vi börjar julpynta så hade jag alltså tänkt göra lite self-care. Och då tänkte jag också tipsa er om lite saker. För nu är det snart jul hörni. Alltså det är verkligen snart jul. Och någonting som jag alltid uppskattar att få i julklapp och så vidare, det är hudvård, hårvård, skönhetsprodukter. För det är sånt som jag använder upp. Och innan jag går på med hudkräm så tänkte jag sätta på lite eye patches. Så jag måste bara tipsa er, om ni är sugna på att testa saker från Xlash så finns den här boxen inne på Lyko. Och det här blir då reklam för Lyko. The Starry Eyes Edit. Alltså här får man deras serum som jag dör för. Sen så får man deras gel eye patches som vi alla vet är grymma. Och man får deras mascara och det är jag väldigt taggad på. För jag har aldrig testat deras mascara. Nu ska jag dock inte sminka mig. Då ser det ut så här i boxen. Alltså tänk er den här i julklapp. Jag hade kissat på mig. Eye patches har ju verkligen blivit alltså en favorit för mig. Och de här är också så otroligt generösa. Alltså så här stora. De passar perfekt på mitt ansikte. Och medan vi ändå pratar om produkter från Lyko. Så var ni många som frågade mig om inte jag kunde fixa en rabattkod till er. Och jag har faktiskt en rabattkod till er idag hörni. Koden är empties15 och den här ger 15% på massor av produkter. Det är med stora bokstäver, empties, bara så att ni har koll på det så att det inte blir fel. Och den här koden sträcker sig fram till den 18 december. Så att det är verkligen perfekt nu inför de sista julklapparna. Kommer ju 100% ta med mig den här skrubben. Den här luktar liksom semester. Och när man har skrubbat kroppen, vad måste man göra sen? Jo, återfukta. Jag har nyligen använt CeraVes Moisturizing Lotion. Den här är för torr och väldigt torr hy. Och det roliga är att det känns inte som det i konsistensen. Den ser ju väldigt mjölkig och den är liksom ganska tunn i konsistensen. Men oj vad den här är återfuktande. Och den här kan man faktiskt använda i ansiktet också. Nu har inte jag testat det.
Eftersom att det snart är jul så kan ni i alla fall vara lugna med att Lyko har väldigt snabba leveranser. Alltså väldigt snabba leveranser. Och de har liksom över 55 000 produkter att välja mellan. Så det går verkligen att hitta någonting för alla. Insmord och klar. Har ni inte ännu fixat en liten kopp te eller kaffe eller något så gör det nu. Det ska i alla fall jag. För att komma in lite i julställning här så tänker jag att jag ska ta en chai latte. Den här är för övrigt 10 av 10. Älskar den här. Nu är det julkänsla, hörni. Det här är jul i en kopp, kan jag lova. De här har varit på ett tag nu, så det är dags att dra av dem. Och nu, om jag hade gått och lagt mig nu, så hade jag satt på mig pimple patches. Som ni ser så har jag en ganska stor där. Men nu ska inte jag gå och lägga mig, så att jag väntar nog med det här till ikväll i så fall. De här är förresten från Lyko. Superbra. Det är två olika sorters pimple patches. En är som man sätter då på området som är irriterat eller har finnar eller vad det nu kan vara. Och de andra är liksom aftercare. Jag har två stycken moisturizers här. Som är några av mina absolut. Alltså de här är med på topp 3-listan av favorit moisturizers. Av två olika anledningar. Först och främst så har vi Clinique. Det här är deras Moisture Surge 100 timmars hydrating kräm. Den här tycker jag är jättefin under smink. Alltså den lägger sig väldigt fint och fungerar bra med de andra produkterna jag använder när jag sminkar mig. Om ni såg min förra video där jag hade ett samarbete med Lyko så visade jag eye patches från Peter Thomas Roth. Och här har vi ifrån samma serie deras återfuktande hyaluronkräm. Den här använder jag främst på kvällarna för att den är så otroligt återfuktande och man blir så len på huden. Den här är ju mer krämform, inte lika geléig. Och den här krämen, när man väl lägger den på ansiktet så känns den som vatten. Så att är det något av det här ni själva skulle vilja testa eller vill ni kika in lite andra julklappstips till exempel och sånt, så ja, har ni koden helt enkelt. Men nu ska vi sätta igång och julpynta. Nämen, då var brasan på tvn. Men jag tänker att första steget här är att ställa upp eller lägga upp allt jag har som jag kan använda här på vardagsrumsbordet så att jag sen kan bestämma vart sakerna ska stå. Här så har jag satsat mycket på granar. För det är typ det finaste julpyntet vad jag tycker. Alltså jag har ett litet problem. I min soffa, som ni ser här, jag har inte jättemycket kuddfodral. Utan de här, ja de funkar väl till julen, men den här är ju inte så julig. Den har jag velat byta ut faktiskt. Men jag har inget kuddfodral till den. Alltså soffkuddar är verkligen någonting jag behöver uppdatera senare. Men så här får det vara. Däremot så har jag skaffat mig en filt. Och alltså den här filten som ni kan se. Så himla mysig. Så den ska jag sätta upp. Ser väl mysigt ut. Så får det vara. Sen så tänker jag att vi går direkt på här under tvn. För det är ändå en ganska viktig del utav pyntningen. Det största pyntet jag har här och kommer att ha här. Förresten ska jag fixa det här med sladdarna, men jag kommer inte kunna göra det idag. Det är i alla fall den här granen som jag hittade på ÖoB. Som passar perfekt in. Jag trodde inte jag skulle kunna ha en gran egentligen. Så att jag är väldigt glad att jag hittade den som passar bra. Den tänker jag ha här i hörnet. Men så funderar jag på om jag fortfarande ska bygga på lite mer här med granar. Ser det där liksom töntigt ut? Eller skulle jag kunna köra på... alltså typ en granhörna. Förstår ni vad jag menar? Vad tycker vi? Är jag helt ute och cyklar? Vi kan lämna dem där medans och så ska vi se vad vi kan hitta på här och även här i fönstret.
Jag har ju den här fina gröna fjädergranen. Vi kör på en sån här istället. Väldigt fint. Jag vill bara köra två såna här. Jag vet inte. Vad tror vi? Ska vi bara köra två granar där? Ja, jag har ju en ljusstake. Om man kan få till något sånt här kanske. Okej, jag tänker här vid stora granen så typ köttar vi på med en jävla massa granar helt enkelt. Sen så har jag en paradisask. Jag vet att Aladdin är ju egentligen julasken hörni. Men jag gillar inte mörk choklad. Så jag köper paradis. Och så kör vi lite såna här candy canes bara för att få lite extra känsla. Vad tycker vi? Det där ser väl mysigt ut. Det är lite det här jag menar. Nu har vi lite jul blandat med liksom Emelies vanliga stil. Så då har vi granar i fönstret, granar där och granar där. Alltså jag har en liten skog i mitt hem. Toppen. Sen har vi det här doftljuset är från ÖoB. Det här luktar brända mandlar. Alltså det är helt sjukt. Jag skojar inte när jag säger att det här kan vara mitt bäst doftande ljus. Någonsin jultema liksom. Jag har inte riktigt ett ställe att sätta ut den här. Om inte jag typ... Vi ser att vi tar bort den och ställer fram den. Det är typ om jag tar bort så. Och så är det bara... Men de färgerna kändes typ tråkigt. Och fyra stycken blir lite skumt. Den får typ stå här. Och så tar jag fram den när den behövs. Alltså ärligt talat, den får typ stå där medans. Okej, sen så har vi ju då hallen. Här... Ja, ni vet. Den här ska jag måla om senare. Har dock inte tid för det idag. Och jag har alltid de här doftpinnarna här i hallen. Men för att för att göra det lite juligare. Nej men gud. Visst ser det juligt ut där inne nu? Ändå. Nej gud, jag låter som min syster. Jag har umgåtts med henne idag. Nu har jag börjat prata med henne. Jag har en gran... Som ser ut så här, som jag tycker är så himla fin. Så att vad tror vi om... Räcker det här för julkänsla i hallen? Eller blir det liksom för lite? Det här hade ju varit super cute om min spegel inte var lila, känner jag. Och om inte jag går runt som en jävla enhörning. Nej, ren. I mitt eget hem. Men, ja. Så där får det vara. Jag tror jag ska måla den här vit. Eller något sånt. Framåt i tiden. Samtidigt som, alltså hur fin är inte den med mitt hem. Men det vi har kvar nu, för nu ser det ut så här. Det är lite juligt. Här är min fruktskål, den ska stå här typ egentligen. Men det är lite juligt. Det är lite mysigt i soffan. Men vi har ett hörn kvar. Vi har det här hörnet kvar. Som också är liksom så här ställen jag brukar dekorera. Och där kände jag, när jag var hemma hos min mamma och såg den här i julpyntslådan. Då kände jag att den här kommer bli perfekt här. Men min tanke är att den ska sitta här uppe. Jag ska bara fixa till lite. Alla som någon gång har varit hemma hos mig vet ju hur mycket jag älskar små lampor och grejer. Alltså det vet ju även ni här. Att ljusslingor och små lampor och grejer, det är liksom... Jag älskar ljus. Den sitter helt perfekt. Hallå? Vad mysigt! Det vi har kvar i julpyntsväg, det är verkligen bara två granar. Så håll tummarna nu för att de passar här, jag tror det. För att det är två såna här. Och lite roligt med de här är att man faktiskt kan tända dem. Den är lite för stor. Jag vet inte om ni ser, men den sitter ju inte perfekt så. Men om jag gör så här å andra sidan. Ja, fortfarande lite ostabilt. Vi testar. Och så har vi en
till. Så jag tänker att om de här kan stå... Det där var typ lite cute. Det här var väl ett bra hörn. Sen så kan man liksom typ ställa sitt glas där. Det brukar vara så att min pojkvän sitter på den här sidan. Och då ställer han ifrån sig glaset där på sidan. Så i det här lilla hörnet så ser det ut så här nu. Jag tänker att vi längre fram, om jag hinner... För jag ska ju iväg till Bali. Men om jag hinner så skulle jag vilja jula till det lite med kuddarna. Fortfarande kanske lite färgglatt, jag vet inte riktigt. Men ja, fixa det lite mysigare i soffan med kuddarna helt enkelt. Men annars tycker jag att det här utrymmet ser otroligt mysigt ut. Och hörni, jag har faktiskt inte mer julpynt än så. Jag funderade på att ha en julstjärna i fönstret. Jag satte faktiskt upp en julstjärna i fönstret. Men jag tyckte att det krockade med de här tre lamporna. Så att det här får helt enkelt vara de tre visemännen. Och så får det räcka så. Men tack hörni för att ni kollar på den här videon. Här kommer resultatet. Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time.